hit till Sölvesborg. Vi är glada för att det inte blev Simrishamn utan att det blev Sölvesborg. Radio Sweden Europe now brings you an evening of programs in French, German, Swedish and English on this frequency. Det började för 60 år sedan, år 1925, med den här mannen. Han tillhör den svenska historien. Hallå, hallå, Stockholm Rundradio. God afton och välkomna. ...60 år senare, på Listerlandet i Blekinge. Efter en explosionsartad utbyggnad av Sveriges FM-nät under 50- och 60-talet... ...och efter en period av ständiga nedläggningar av AM-sändare under 70-talet... ...står den nu klar. Sölvesborgs mellanvågsstation. En av de större, dominerande mellanvågsändarna i norra Europa. Byggnadsarbetena började 1982. Från början var avsikten att den skulle ligga i Skåne, men det visade sig omöjligt att hitta en lämplig plats. Men här, Björkenabben, längst ute på Listerlandet, fanns den perfekta platsen. Närmare havet går inte att komma och det är en oerhörd fördel, för här kan vi dra nytta av ett fenomen som kallas sea gain. Signalerna ökar helt enkelt i styrka och därmed ökar också räckvidden. De båda masterna är 135 meter höga. Det tog bara 3 månader att montera dem. Smedjebacken, Boxholm har ritat och tillverkat. Vibe har monterat. De väger 70 ton vardera. I marken runt masterna ligger också ett så kallat jordplan. Sammanlagt 8 kilometer koppartråd har grävts ner i marken som avslutas i stora kopparplattor. Detta för att jorda de 2 antennerna. Så läggs de 2 350 meter långa matarkablarna ut, från sändarstationen till varje mast. Det är här programmen på radiovågor kommer att strömma ut för att sedan spridas över radiomottagare i hela norra Europa. Här ansluter man tryckluftsledningarna till matarkablarna. Här ser vi sändarens så kallade modulator. Det är här programmen matas in i sändaren. Moduleringssystemet kallas PDM, pulsbreddsmodulering. Det höjer verkningsgraden till över 70%. Trots det ligger ändå den årliga kostnaden för elkraft på över 1 miljon kronor. Modulatorn lämnar ifrån sig en likspänning på cirka 13 000 volt. Ovanpå denna ligger programmen överlagrade.
Dessa matas in i radioröret som liksom stora delar av sändaren måste vattenkylas. Det här är sändarens högfrekvensdel. Här skapar vi en växelström med frekvensen 1179 kHz. Spolare och kondensatorer delar upp sändareffekten i två delar. Den ena masten får cirka 450 kW och den andra bara 150 kW. Dessutom är strömmarna fasförskjutna. På detta sätt undviker vi att störa sändare i Sydeuropa som sänder på samma frekvens. Och så kunde vi börja trimma in sändaren och testa alla delkomponenter. Och vi ska gärna erkänna att det inte på något sätt är en helt problemfri uppgift. Samtidigt som teknikerna slutförde arbetet på sändarutrustningen närmade sig också utomhusarbetena sin fullbordan. Allt under noggrann inspektion av Björkenabbens ordinarie invånare. Stationsområdet är inte avspärrat utan kan som tidigare användas av betande kor eller kringströvande fritidsfolk. Det är alltså masterna i sig som är de aktiva elementen i Sölvesborgs sändare. Via en anpassningsenhet fördelas matarspänningen ut i masterna med hjälp av 8 linor. De 8 linorna är fästade på 60 meters höjd. Den 14 januari 1985 var allt klart. Televerket Radio kunde börja trimma in sändare. 2 års arbete, 25 miljoner kronor, 1500 ton betong, 140 ton stål, 10 mil koppartråd, 20 000 arbetstimmar. Nu skulle delar av anläggningen fungera som en helhet. Men man startar inte en sändare på hela 600 kW utan problem, såväl i själva anläggningen som i dess omgivning. Televerkets störningsjägare fick mycket att göra. TV- och videoapparater på Listerlandet, elorglar, telefoner, automatiska utfodringsanläggningar på kycklingfarmer har störts av efter konstens alla regler. Men det gällde också att begränsa sändarens räckvidd. Det är trångt på mellanvågsbandet på samma frekvens som Sölvesborgssändaren ligger 5 andra sändare i Europa. Tack vare de 2 masterna kan vi uppnå just den täckningsbild vi önskar. Så här ser den ut på dagen då solstrålningen dämpar radiovågorna. Trots detta kan omkring 15 miljoner människor höra sändaren. På natten, då radiovågorna studsar tillbaka till marken mot jonosfären, täcker sändaren det här området där 165 miljoner människor bor. Effekten är i båda fallen cirka 400 kW åt söder och norr, maximalt tillåtna 2000 kW åt väster och öster. Hur kan vi då vara så säkra på detta? Jo, vi har genomfört noggranna fältstyrkemätningar med hjälp av helikopter och utrustning från Försvarets forskningsanstalt, FOA. Det här siktet styrs av en operatör i en buss på marken. När han fångat in helikoptern låser siktet automatiskt fast vid helikoptern. I helikoptern finns en dator som på radiolänk får data från marken om helikopterns exakta position. Under helikoptern finns också en antenn som mäter fältstyrkan runt masterna. Den exakta positionsangivelsen från siktet och den samtidiga fältstyrkemätningen resulterar i ett fältstyrkediagram. På så sätt vet vi att Sölvesborgssändaren lever upp till de internationella överenskommelserna.
Ärade gäster. Televerket Radio hälsar er alla hjärtligt välkomna hit till Listerlandet och till invigningen utav vår nya mellanvågssändare här i Sölvesborg. Det är alltså Sveriges starkaste radiosändare som vi står i begrepp att ta i drift. Invigningen förrättas av chefen för Televerket Radio, Karl-Gösta Åstahl. Ja, mina damer och herrar, det är en stor dag för oss idag. Det är inte varje år som vi inviger en mellanvågssändare nu för tiden. Det var för ett år sedan som de sista lades ner, och det som var kvar då, det var Motala och Hörby. Och med dessa ord skulle jag vilja förklara stationen invigd. Det finns ytterligare en knapp här att trycka på, och det tänkte jag överlåta till programdirektör Bengt Emil Jonsson att göra. Får jag be honom komma fram här. Låt mig uttrycka Riksradions glädje över att få vara med. Så här dags pågår just nu i Riksradion program 1, programmet Vardags. Det är nu det. Bakifrån det förgångna känner jag närvaron av en stark och levande radiotradition. Framför anar jag en hoppfull utveckling utav den svenska radio som vi alla älskar. Och i den känslan ska jag nu ha äran och glädjen att få lägga ut Riksradions program 1 över den nya sändaren. Vad är det här, Per Anders? Detta är en jaktkanot ifrån Östra skärgården i Karlskrona skärgård. Vad var det ni höll på med just nu? Jag tycker det är ganska betagande när man ser den här bilden i er broschyr. Där Sölvesborg med din stjärna, Stockholm, Oslo, Köpenhamn, Helsingfors omringar den här centrala punkten för radiosändningarna ut i Europa. And it's too narrow than if the target line to the station, you see. But in the later stage, if you use the DIM... Yes, I think so. Vår målsättning är att bli störst och bäst i Europa, och låta bäst på mellanvågsbandet. Det går ganska vilda berättelser inom radiokretsar om skicket på den gamla sändaren i Hörby. Är det till exempel sant att ni har bett en bön varje morgon för att sändaren skulle gå igång? Ja, det stämmer. Precis 60 år sedan rundradion startade i Sverige står Sölvesborgs mellanvågstation klar. För P1 dagtid och på kvällarna för Riksradions utlandsprogram. Sölvesborgs mellanvågstation. En viktig länk i den kedja som formulerar Europas bild av Sverige. Du hittar oss på 1179 kHz. Mellanvåg. Featuring Anders Glenmark, who sings the lead part, and then there's an Englishman, Kim Lockman. There's a recitation by Murray Head, a poem...